Ja, hej allihopa! Välkomna till detta seminariet som handlar om Sverige bör tillåta dödshjälp. Ett kunskapsseminarium om just den frågan som arrangeras av Centerpartiets och Moderaternas... Det hörs inte? Jaha, då går vi närmare. Hörs det nu? Mycket bra. Det är arrangerat av Centerpartiet och Moderaternas riksdagsgrupper. Ja, varmt välkomna vill jag också säga. Jag heter Kristina Axén Nordin och vill också passa på att be om ursäkt för att det tog väldigt lång tid för er att komma in här i huset. Och vi är ledsna över det, men glada över att det var varmt och soligt idag i alla fall. Men tyvärr så är det hög säkerhet numera i det här huset av förståeliga skäl. Ja. Nils Poul Petersen heter jag från Centerpartiet och vi arrangerar det här i samarbete med rätten till en värdig död. Och jag vill lämna ordet kort till föreningens ordförande Aud. Får jag bara säga en praktisk sak innan jag ger ordet till dig. Och det är både att toaletter fanns ju precis där ni kom in, fanns det toaletter, och det finns toaletter där ute också. Men om någon av er måste gå tidigare så måste jag hjälpa er ut. För det är på samma sätt som när man kommer in, att man kan inte bara kliva iväg ut tyvärr. Utan säg till, fånga mig eller Nils eller någon om någon behöver gå tidigare. Så. Och jag vill bjuda välkommen på vägnar av rätten till en värdig död. Aud Sjöqvist heter jag och de flesta av er känner mig. Jag är ordförande i föreningen. Och ni har fått ett blad som ni kan se våra viktigaste budskap. Och med de orden så lämnar jag över ordet till vår moderator idag, Lennart Ekdahl. Varsågod Lennart. Tack Aud. Ja, det är skönt att vi är igång äntligen hörni. Och funderar ni på de här rapparna som de bjuder på så kan ni ta en efteråt för de var riktigt goda kan jag meddela. Ja, när Aud ringde mig så tvekade jag inte en sekund. Det här är en sån här drömfråga för en journalist skulle jag säga. För den har alla element i sig. Dels har den ju debatterats hur länge som helst. Den är svår, den är filosofisk, den är moralisk. Den har med lagstiftning att göra, den har med läkarroll att göra. Den har väl framförallt kanske att göra med det faktum att vi alla själva vill bestämma över våra liv. Och ska vi då i linje med detta också få bestämma över vår död? Det är en rimlig fråga. Och man kan säga att de politiska partierna har inte tagit täten i den här frågan utan de har snarare duckat skulle jag säga. Vi har en bristande lagstiftning och vi har en rätt velig nationell hållning till begreppet dödshjälp skulle jag nog säga. Så vi får väl se om vi kan reda ut begreppen, göra oss, vad brukar man säga, lite klokare på en högre förvirringsgrad. Jag tänkte lämna ordet först till Sven-Erik Söder som är gammal socialdemokrat. Det kanske det är fortfarande. Absolut. Han tillhör numera någonting som heter SMER, som förutom att det var en gangsterorganisation i någon Bondfilm är statens medicinsk-etiska råd, eller hur Sven-Erik? Och vad de gör och hur ni kommer in i sammanhanget med dödshjälp, det ska du berätta just nu. Sådär ja. Och sen håller du rockstjärnavstånd till mikrofonen. Tala tydligt och nära. Ja, tack för inbjudan att representera SMER här idag. Det stämmer att jag har en politisk bakgrund som statssekreterare bland annat för Socialdemokraterna för ett antal år sedan. Men i den här kapaciteten så har jag ett opolitiskt mandat. Konstruktionen i vårt råd är att varje politiskt parti som är representerat i riksdagen har en person i rådet. Till det så har vi också 10 sakkunniga, läkare, jurister, etiker och så vidare. Men vi är 9 stycken som har rösträtt, så det är alltså en person från varje parti och därutöver så är det jag som opolitisk ordförande som är utsedd nu utav den här borgerliga regeringen. Så det är själva konstruktionen. Ja, jag ska försöka ge en bild av hur det ser ut med dödshjälp i världen. Det är min uppgift här idag och försöka också berätta lite om vilka trender vi kan se, hur utvecklingen har varit under senare år. Och det jag säger, det grundar sig på en rapport som vi publicerade i höstas i
november närmare bestämt, tror jag det var. Och det är den andra rapporten som Smer har presenterat i ämnet. Den första gjordes 2017 och så kom vi tillbaka då 2024. Och då tyckte vi det var intressant att se, har det hänt någonting på det här området under de åren? Och vad är det i så fall? Och vilka slutsatser kan vi dra utav det? Vad fokuserar vi då på i vår rapport? Ja, vi försöker titta på det rättsläget som finns. Lennart var inne på det, att detta är en fråga med väldigt många dimensioner och inte minst det juridiska. Och vi försöker titta på den praxisen som finns i olika länder också. Vi försöker se om det går att dra några slutsatser av utvecklingen från 2017 fram till 2024. Och vi tittar också in i de processerna som fanns och finns i ett antal länder. För det rör på sig på sina håll genom att man tillsatt utredningar, och vi kommer ju lite senare under eftermiddagen här också få veta hur man arbetar med frågan i Danmark i den utredningen som nyligen har avslutat sitt arbete. Sen är det så här att den här frågan, liksom alla frågor som har att göra med hälso- och sjukvården, handlar väldigt mycket om avvägningar, prioriteringar. Och det gör ju inte minst frågor som rör etik. Och det kommer ni märka när jag går in sedan på sakfrågorna. Att det är inte så enkelt som att säga att man är för eller emot dödshjälp. Utan är man för dödshjälp så måste man också ta ställning till en rad andra frågor då. Hur ska det utföras? Och på vilka kriterier ska gälla för att man ska kunna få utföra dödshjälp? Så det är ganska många grannlaga avvägningar som måste till att göra. Själva syftet med vår rapport, det är helt enkelt att, jag ska säga det från början, vi har inte tagit ställning i sakfrågan ännu. Jag utesluter inte att det kan ske, men rådet har ännu inte diskuterat ett ställningstagande från rådet. Men vad vi hoppas med den här rapporten är att vi ska kunna lägga en grund och bidra till en informerad och nyanserad diskussion i en sån här väldigt, väldigt viktig fråga. Får jag fråga bara, får ni bestämma själva om ni kommer med en rekommendation eller inte? Absolut. Vi är utsedda av regeringen, men vi har inga instruktioner utav regeringen att göra det eller den andra, utan vi sätter vår egen dagordning. Så det bestämmer vi själva, det är klart. Då vore det väl lämpligt att ni gör det i slutändan, kan man ju tycka. Eller? Det kan du ju tycka, men det kan vi återkomma till. Okej då. Om jag fortsätter då, så kanske detta är ganska grundläggande för många utav er. Men jag tänker ändå att det är viktigt att vi har koll på terminologin från början. Om vi talar om dödshjälp och att utföra dödshjälp, så har vi ett paraplybegrepp som helt enkelt är dödshjälp. Sen kan dödshjälpen utföras på två olika sätt. Dels genom vad vi kallar då för eutanasi, vilket innebär att läkaren både tillhandahåller preparatet och utför själva handlingen. Sedan så talar vi också om assisterat döende, och det handlar om att läkaren i det här fallet då tillhandahåller preparatet, men patienten utför handlingen själv. Och det ser lite olika ut på olika håll i världen. En del tillåter bara assisterat döende, en del tillåter bara eutanasi och en del tillåter båda varianterna. Ja, när vi tittade på den här frågan 2017 så var det 7 stycken länder som tillät dödshjälp på något sätt. Så här ser det ut idag. Det är 15 länder som tillåter det på något sätt. Och då är det eutanasi, assisterat döende, beslut inom hälso- och sjukvården, naturligtvis med det avgörande beslutet från patienten, eller att det ibland kan krävas domstolsbeslut också, så det varierar ganska mycket. Men utvecklingen från 2017 fram till idag är att det har tillkommit 8 nya länder. Och då ska man komma ihåg att FN har 193 medlemsstater. 2017 var det 7 länder, idag är det 15 länder. Och det som är det gemensamma draget, skulle jag säga, mellan de här länderna, det är att det är alla länder i väst och det är alla demokratier. Bland dessa länder då, de här 15 som har någon form av dödshjälp, så kan man se att det finns vissa gemensamma drag. Det är alltid på det sättet att det finns en frivillighet. Det är patienten som har beslutskompetensen. Det är alltid på det sättet att man gör ett medicinskt beslut som leder fram till att det finns inget rimligt hopp om förbättring. Det behöver inte innebära att döden är förestående, men det är på det sättet att det är utom allt rimligt hopp att det kan ske en bättring.
Skulle patienten ångra sig så går det alltid att avbryta, att inte genomföra. Och det finns inget motsatsförhållande till en god palliativ vård, alltså en kvalitativ vård i livets slutskede. Och det är ingen inom hälso- och sjukvården som tvingas genomföra de här handlingarna om man inte vill, så det finns en samvetsklausul. Jag skulle säga att detta är gemensamma drag oavsett vilket land vi talar om. Sen är det ju då naturligtvis en rad avvägningar som måste göras. Och en avvägning då är ju, ska det vara patientgenomfört eller ska det vara läkargenomfört handlande som leder fram till dödshjälpen? Det är en sådan fråga man måste ta ställning till. Är det patienten själv som ska initiera det, eller kan det vara så att vården ger ett råd, ber patienten fundera på denna möjligheten om man tycker att smärtan är outhärdlig? I vissa sammanhang så kan en patient ta beslut när man är beslutskompetent, men sen så försämras den kognitiva förmågan. Och då har man riggat, om man uttrycker på det sättet, ett regelverk som gör det möjligt ändå att genomföra handlingen om det finns någon ställföreträdare som är utsedd för patienten. I vissa sammanhang så går inte detta, utan det ställs krav på att patienten ska vara vid sina sinnesfulla bruk så att säga i hela processen. Vissa system tycker att det är möjligt att genomföra dödshjälp om det finns en kronisk lidande. Andra vill att det absolut ska vara på det sättet att patienten ska vara döende och kanske man ska se att patienten dör inom 6 månader. Något system tillåter att minderåriga får dödshjälp. Det har man infört i Nederländerna nu 2023. Medan i andra länder så är det ett krav att personen i fråga ska vara myndig. De flesta som tillämpar dödshjälp gör det på personer som har somatiska sjukdomar. Men det finns också exempel på där psykiska sjukdomar kan kvalificera för att få dödshjälp. Så är det i Nederländerna till exempel. Och sen kan man naturligtvis diskutera då samvetsklausulerna för personalen. Det här är viktiga frågor att ta ställning till när man introducerar dödshjälp. Vilka skäl kan vi då se som olika patienter har för att begära dödshjälp? Jag ska inte gå in på varje parameter här som tiden är begränsad, men detta är statistik som jag har plockat upp ifrån Australien som visar att, kanske lite förvånande, att flest anser som skäl för att begära dödshjälp att man har en minskad förmåga att delta i tillfredsställande livsaktiviteter, alltså livskvalitet. Medan den lägsta parametern här är då andnöd och så finns det då ett spektrum här emellan. Jag vågar inte säga om detta är generella, globala siffror, men när vi har tittat på det så tycker vi ändå att det är intressant och det är väl underbyggt i ett land som Australien då, där det förekommer dödshjälp i de olika delstaterna. Hur ser det då ut i vårt närområde? Ja, jag ska inte gå in på den danska frågan, den kommer vi till att få veta mer om sedan, men där har det varit ett intressant utredningsarbete som initierades faktiskt utav den danska statsministern Mette Frederiksen. Finland har utrett frågan och den står i fokus där hela tiden skulle jag vilja säga. Men det är inget beslut på gång. Men när vi talar med våra kollegor i det finska etiska rådet så menar de att de kan se tydligt att det sker en åsiktsförskjutning i läkarkåren i Finland på det sättet nu att en majoritet verkar vara för legalisering. Man kan också se att det finns en skillnad mellan äldre och yngre läkare. Yngre läkare tenderar till att vara mer positiva till legalisering av dödshjälp än vad äldre läkare är. I övriga Europa så händer det också en del. Det sker ett utredningsarbete nu intressant och legalisering av dödshjälp i Frankrike. Och där verkar man ha presumtion för ett assisterat döende med en möjlighet till eutanasi. Och det här bygger på ett så kallat medborgarinitiativ, alltså man har haft namninsamlingar i Frankrike som har lett fram till att man måste ta upp frågan i nationalförsamlingen. Och den franska presidenten har uttryckt sitt stöd för det här. Man har också en liknande process på gång på Irland. Och sen så vet ni kanske i Storbritannien så var det ju en enskild parlamentsledamot som tog ett initiativ och fick stöd för sin motion som var formulerad som lagtext. Men därmed inte sagt att det kommer till att genomföras i brådrasket utan en ganska omständlig process och det är ganska mycket diskussion, det finns en hel del motstånd. Men det finns ett beslut i det brittiska underhuset som leder i den här riktningen. Det finns många argument naturligtvis för dem som är emot dödshjälp på något sätt. Och ett argument som ofta kommer upp det är att
Det finns en risk att man stigmatiserar funktionsnedsättning till exempel. Vad vi kan se det är att det tycks vara på det sättet att den organiserade världen för funktionsnedsatta personer har, och de inte har tagit ställning, så har de uttalat ett motstånd emot dödshjälp på olika sätt. Det här är ett exempel från Storbritannien, England, Wales. Vi kan se att Neuroförbundet i Sverige, de är motståndare till dödshjälp, och vi vet att paraplyorganisationen för funktionsnedsatta, Funktionsrätt Sverige, de har inte tagit ställning i frågan. Då kan man fråga sig, varför har vi då gått från 7 till 15 länder under den här perioden? Jag tror att det beror på att vi lever i en tid där fler och fler i vår del av världen efterfrågar självbestämmande och att man vill bestämma över sina egna liv. Vi kan se att det finns en del katolska länder, lite förvånande kanske man kan tycka, som har gått i den här riktningen, till exempel Spanien. Jag tror att det beror på att kyrkans inflytande i de här länderna har minskat. Vi vet också att vi blir allt äldre, vilket innebär att processen som leder fram till död är längre idag helt enkelt än det var tidigare. Vilket innebär att det blir möjlighet att titta på frågan lite grann utifrån andra perspektiv tillsammans med hälso- och sjukvården. Samtidigt kan vi se att de länderna som har genomfört de här förändringarna, där är man överlag nöjda i de opinionsmätningarna som har gjort. Och vi kan se också som sagt att läkarkåren går, även om det inte finns någon majoritet för det, så långt ska jag inte vilja gå och säga alls, men det verkar som att det finns en rörelse som leder lite grann i den här riktningen i alla fall, att vara mer positiv till en legalisering utav dödshjälp. Och till sist då, här är kartan i lite större format. Det är så här det ser ut idag, och när ni tittar noggrant på den här kartan så ser ni då att det är en väldigt mångfacetterad bild med olika former utav dödshjälp. Och ni kan se då att man tillåter dödshjälp utifrån olika kriterier, de kriterierna som jag har gått igenom lite kort tidigare. Men merparten av den här kartan är fortfarande färgad grön, och merparten, den förkrossande majoriteten av världens länder, där är inte dödshjälp accepterat eller legalt. Och tittar man fram i den kommande 10-årsperioden så skulle jag väl tro att den här utvecklingen kommer fortsätta, och vi kommer få se fler länder, svårt att säga många, men fler länder bland de västliga demokratierna som kommer ta det här steget på något sätt. Tack för uppmärksamheten. Tack så mycket. Du Sven-Erik, när vi stod är du med fortfarande eller? Jag är med. Bra. När vi stod och snackade lite innan här så sa du att vår uppgift är att ge riksdag och regering råd när det gäller etiska frågor, till exempel dödshjälp. Efter den här rapporten, hur kommer era råd att låta? Det tänker inte jag säga innan jag har pratat med mitt råd. Vi har inte haft den diskussionen ännu, utan vad vi bestämde oss för, det var att göra en uppdatering av den rapporten som kom 2017. Det har vi gjort nu. Och sedan så är det upp till rådet att diskutera om och hur vi ska ta denna frågan vidare. Som jag nämnde, tror jag helt kort, så har rådet tidigare, alltså rådet är världens näst äldsta råd. Vi etablerades 1985 efter Frankrike. Och vid 2 tillfällen under den här tiden, med helt andra ledamöter då, så har rådet uppmanat regeringarna att utreda frågan och fått nej båda gångerna. Dels en gång av en socialdemokratisk regering och dels en gång av en borgerlig regering. För 17 år sedan, 2008, så föreslog också rådet då att man skulle genomföra också assisterat döende i Sverige. Men eftersom man inte har velat utreda frågan så förstår ju alla att det var ingen som tyckte det var en bra idé heller. Så att det här, vi får fundera på om och hur vi ska gå vidare, men en diskussion har vi inte haft ännu. Är det en rimlig slutsats att politikerna tycker att det här är en så bökig fråga så de ser helst att den begravs? Så dramatiskt skulle inte jag vilja uttrycka mig. Jag tycker faktiskt att vi alla ska ha respekt för att detta är en väldigt, väldigt svår fråga. Om det ligger ju i riktning i den frågan jag ställde. Ja, exakt. Det är en väldigt, väldigt svår fråga, och den är också utav den karaktären att jag tror det är svårt att säga att de ena partierna står
för den ena linjen och andra partier står för den andra linjen. Att jag tror det är en fråga också som skär inom partierna, där det finns olika uppfattningar inom partierna. Men eftersom vi är i riksdagen här så kan vi ändå säga att det verkar inte som partierna är så intresserade av att kommunicera vad man tycker. Jag roar mig faktiskt vid frukosten idag att googla på alla de 8 riksdagspartierna, och så kan man ju söka då under rubriken Vår politik vad man tycker. Och då skrev jag in dödshjälp. Och det visade sig att 5 partier kommunicerar frågan överhuvudtaget inte alls. KD förklarar att man är emot. Vänsterpartiet och Liberalerna kommunicerar att man är för en utredning. De andra 5 partierna säger ingenting på sina hemsidor om dödshjälp. Är inte det en rätt märklig politisk hållning? En av de största frågor vi kan tänka oss. Jag är bara en observatör i det sammanhanget. Okej, vi får se om det blir lite mer senare då när vi har lite diskussioner. Tack så länge Sven-Erik. Tack. Okej, vi har redan varit ute lite och fladdrat internationellt, 15 länder. Vi ska få en lägesrapport från Danmark, nämligen av Thomas Sørbirk Petersen som nu är på väg fram. Han är professor vid Roskilde universitet, sysslar med bioetik och rättsfilosofi som ju har med dödshjälp att göra. Thomas, du är ju väl medveten om hur odugliga vi är på danska, så att vi ser fram emot en närmast perfekt skandinaviska. Varsågod. Tusind tak for Så får du introduktionen. hålla den nära micken, extra nära. Kan ni høre, hvad jeg siger? Ja, tusind tak for introduktionen, og tusind tak for indbyderen, og især rigtig mange tak til Aud Sjøkvist, som jeg har korresponderet med. Okay, det var bedre for mig. Tak så mycket. Det er jo fantastisk at være her i dag i den her utrolig smukke andrakammersalen. Det er virkelig et privilegium for mig og en ære at få lov til at tale her. Det jeg vil tale lidt om, det er nok ikke nogen overraskelse. Altså det er lægget i Danmark, men det er selvfølgelig lægget i Danmark omkring dødshjælp eller aktiv dødshjælp. Og der er tit en polarisering, når vi taler om for eller imod aktiv dødshjælp, som vi blandt andet kalder det i Danmark. Men derfor synes jeg også, det er vigtigt. Der er faktisk mange ting, vi er enige om, som de fleste er enige om, der diskuterer, hvorvidt dødshjælp skal legaliseres eller ej. Og jeg tror ikke, det er nogen overraskelse for jer, men vi er jo alle sammen enige om, at vi skal dø. Jeg håber ikke, det kommer som en stor overraskning. Men vi er jo også enige om, at vi gerne vil have et bra liv. Og et bra liv kan se ud på mange forskellige måder. Der kan være nogen, de elsker at spille paddle eller tennis, og nogen, de elsker at lufte hunden sin eller åker til Malaga. Så der er vældig mye forskellige måder at have et bra liv på. Og det accepterer vi. Det tolererer vi. Men hvorfor så ikke også acceptere, at der kan være forskellige måder at dø på og komme herfra på? Fordi et godt liv indeholder også en god død. Lad mig se her. Dagsordenen eller agendaen, det er, at jeg kort vil fortælle lidt om debatten i Danmark. Jeg vil kort sige lidt om lagstiftningen i Danmark. Så vil jeg gerne fortælle lidt om udvalgets rekommenderinger, altså det udvalg, som jeg har været medlem af, som var nedsat af Mette Frederiksen, hvad vi nåede frem til, vores konklusioner. Og så vil jeg gerne sige noget ganske kort om argumenter for og imod det, vi har valgt i udvalget at kalde selvvalgt livsafslutning for terminale personer. Det lyder måske lidt komplekst, men vi synes, at dødshjælp ikke indfanger særlig præcist, hvem det er, vi taler om, når vi snakker om dødshjælp. Vi synes, det var vigtigt at gøre det præcist, at dem vi ønsker, der skal have mulighed for aktiv dødshjælp, det er individer og personer, der er døende. Debatten i Danmark har intensiveret. Altså der er virkelig sket meget de sidste 2 år. Og som Svend Erik var inde på, politikerne har ikke meldt særlig meget ud, heller ikke i Danmark, men i Psyko 3. Forstår ni hvad jeg siger? Sådan nogenlunde. Jeg prøver at... Ja, det går bra. Prater langsomt. Kanskje det er lidt lettere, hvis I kigger på
på billederne deroppe. Men Mette Frederiksen udtalte i Psyko 3, at hun er for aktiv dødshjælp, og at hun er uenig med det danske etiske råd, som igennem Psyko 5 år har været modstander af aktiv dødshjælp. Der var også det i Danmark, at der kom et borgerforslag. Altså det er en mulighed, som statsborgere i Danmark har for at stille politikerne forskellige politiske spørgsmål. Og hvis der er 50.000 danskere, der mener, at der er et politisk spørgsmål, der skal behandles i Folketinget, altså den danske rigsdag, der skal politikerne tage det op og diskutere det. Så der var et borgerforslag for aktiv dødshjælp, og det fik over 50.000 stemmer på 5-6 måneder. Så har der været en række tv-sager, eller tv-udsendelser, serier. Der er en meget kendt udsendelse, jeg ved ikke, om I har hørt om den, men den hedder På tirsdag skal jeg dø, som handler om en ung mand på 80 år, der har været ude for en arbejdsulykke, og som åker til Belgien og får aktiv dødshjælp. Og der har været mange andre sager, cases i Danmark, hvor for eksempel en mand har slået sin kone ihjel. Jeg skal sige, at nogle af de sager har været efterprøvet i retten, og de har fået meget, meget milde domme. Altså det har været utrolig milde domme. Der har ikke været nogen fængselsdomme involveret. Så er der også en række befolkningsundersøgelser i Danmark, der peger på, at over 70% af alle danskere, dem er for aktiv dødshjælp. Der har været 3-4 store befolkningsundersøgelser. Og i de befolkningsundersøgelser, der er der kun 10%, der er imod, og cirka 20%, der ved ikke eller er i tvivl. Og det har gjort, at regeringen synes, at det danske etiske råd, den danske lægeforening, den danske kyrka, som jo er nogle store platforme i Danmark, og som alle har argumenteret imod dødshjælp, gjorde, at Mette Frederiksen mente, at det var demokratisk nødvendigt, at vi fik et udvalg, der så at sige repræsenterede danskernes holdninger. Og derfor nedsatte hun et udvalg, der bestod af 10 personer, hvor der var 7 personer, man vidste var for aktiv dødshjælp, og 3 personer, man vidste, der var imod, således at man også gav en platform for de røster i samfundet, som var for aktiv dødshjælp. Og det er så rådet, vi ser hernede, nederst der. Og det er vores sundhedsminister, Sophie Løhde, yderst til venstre. Men hvad er dødshjælp egentlig? Hvad er det egentlig, vi prater om? Det er vigtigt at gøre sig det meget klart, for ellers kan vi let tale forbi hinanden. Nogen kan tale om dødshjælp, og så kan de mene det, der sker i Holland, hvor man gerne må slå, eller hvor man giver børn og demente og psykisk syge mulighed. Det er ligesom, hvad kan man sige, en udvidet model af aktiv dødshjælp. Og så er der nogen, som vi også gør i rådet her, kun mener, at det bør være en ganske bestemt gruppe af døende patienter, der skal have den her mulighed. Men det, der allerede er lovligt i Danmark i dag, og jeg ved også, at nogle af de her emner, de er også lovlige i Sverige, er det interessant. Altså man kan ønske ikke at blive behandlet. Altså man kan sige nej tak til behandling. Det går jeg ud fra også muligt i Sverige, selvom det kan forkorte ens liv. Og man kan også have et ønske om matværing, eller nægte at modtage blodtransfusion, altså eller nægte at modtage mad eller næring. Det gjorde min mor sådan min. Min mor, hun ønskede ikke at leve mere. Hun havde cancer i hovedet. Hele hendes hoved var fyldt med store cancerbylder, og hun ønskede ikke at leve mere, men valgte så ikke at tage næring eller væske til sig. Og det tog så 5 dage, før hun døde. Der er også en anden livsafsluttende praksis, kan man kalde det, der er tilladt i Danmark, og det er, at vi kan smertebehandle terminale patienter på en måde, så det fremskyder døden. Altså vi kan skrue op, vi kan øge morfindosis, således at hvor intentionen er at lindre smerte, men hvor resultatet er, at man vil dø hurtigere, end hvis man bare lod naturen gå sin gang. Selvvalgt livsafslutning for døende, det er så ulovligt, det er intellegalt i Danmark.
Og en måde at forstå det på, det er en form for medicinsk intervention, der afslutter livet, ved at en døende patient, der for eksempel, man ikke nødvendigvis har udholdelige smerter, og som selv ønsker at afslutte livet, er en sundhedsperson, en læge eller en sköterske, for at udlevere nogle medicamenter, som hvis patienten indtager den, vil føre til patientens død. Det bliver også kaldt lægeassisteret selvmord. Det var Svend Erik også inde på. Nu vil jeg gerne fortælle lidt om, hvad vi nåede frem til i det her udvalg. Altså, hvad var vores konklusioner? En af konklusionerne, som jeg ikke har nævnt her på mine billeder eller på mine slides, det er, at vi mener, at den palliative indsats i Danmark, den skal optimeres, den skal gøres mye bedre. Men hvem er det så, vi mener, der bør have adgang til aktiv dødshjælp? Fordi, som Svend Erik og Trods Lennart var inde på, der er jo 3 vigtige etiske spørgsmål her. Det ene etiske vigtige spørgsmål, det er, vil vi overhovedet acceptere dødshjælp, eller er vi principielt imod dødshjælp? Det kan så være en gruppe. Men givet, at man er tilhænger eller fortaler for aktiv dødshjælp, så er der 2 vigtige frågor, og det er, hvem skal så have adgang til det? Og det andet spørgsmål, det er, hvem skal udøve det? Det vi nåede frem til i udvalget, det er, at der skal være nogle kriterier, nogle betingelser opfyldt, for at man kan få adgang til aktiv dødshjælp. Og det første, det er, at man eksplicit skal give udtryk for det her ønske. Det andet, det er, at man på tidspunktet for beslutningen og udførelsen skal være myndig, habil, altså man skal have beslutningsformågan. Hvad er det, I siger i Sverige? Alle hester skal være hæmmer, eller nogle ting som sådan. Ja, I stallet i alla fall. Det giver mening. Og det er jo hensynet til autonomi, som jeg også indledte med. Det er, at vi ønsker at respektere folks måde at være i verden på og komme herfra. Og det involverer selvfølgelig også for, at man kan tage en autonom beslutning, at man er velinformeret om relevante alternativer osv. Og så mener vi også, at man skal være i den terminale fase. Det vil sige, at man skal være døende, og som den gode gamle danske filosof Søren Kierkegaard siger, så er vi jo på en måde alle sammen døende, ikke? Fordi livet, det er jo en sygdom med døden til følge. Så vi er jo sådan set alle sammen døende, ikke? Så for ikke at åbne op, for at alle så skulle have adgang til aktiv dødshjælp, så har vi sat en grænse på 6 måneder, inspireret af blandt andet Oregon. Og her er så diskussionen, hvem skal have lov til at udføre det. Det kan være patienten selv, som altså kan være assisteret af en læge eller sundhedspersoner med information og med medicamenter. Men det kan også være lægen eller anden sundhedspersonale. Jeg tror, det er det, I kalder eutanasi, Svend Erik, ikke? Det er, at det er lægen, der så at sige administrerer den dødelige dosis. Må jeg lige høre, hvor lang tid har jeg tilbage igen? Har jeg cirka 7-8 minutter tilbage? Er jeg halvvejs? Du får några minuter till. Okay. Vad sägs om det? De argumenter, vi har undersøgt og set på, det jeg mener, det er jo meget, meget vigtigt, at man diskuterer argumenter for og imod dødshjælp, at det ikke blot er nogle følelser eller känslor. Vi har en masse emotioner og känslor i forhold til det her emne, og det er klart, og det er fint, og dem tager vi udgangspunkt i. Men vi må også koble hovedet på de känslor, altså vores videnskabelige og kognitive evner, og supplere, så de supplerer hinanden. Og noget af det, vi mente var centrale argumenter, det var, som vi har hørt før, respekten for patientens autonomi. Og på den måde er der ikke rigtig nogen skillnader mellem Danmark og Sverige og resten af verden. Det er det her, der er det centrale argument for aktiv dødshjælp. Og det er også at mindske lidelse. Og man kan mindske lidelse på mange måder. Vi kan også undgå en del katastrofale selvmord, hvis vi legaliserer aktiv dødshjælp. For vi ved, at der er en del, især ældre mænd, der begår selvmord, når de er syge, har en alvorlig sygdom. Så det vil vi også kunne undgå, at de selv skulle begå selvmord. Det kan også give ro i sindet for nogen. Og så vil jeg også sige, at hvis vi legaliserede aktiv dødshjælp, så vil der være mange flere personer, der vil have mulighed for at komme herfra på den måde, de gerne vil have. Altså sådan som lovgivningen er i dag i Danmark og Sverige, der er det sådan, at
dem, der er imod aktiv dødshjælp, de kan få det, ligesom de vil have. Mens alle dem, der er imod, eller dem, der er for aktiv dødshjælp, de kan ikke få lov at komme herfra, som de vil. Hvis vi legaliserede aktiv dødshjælp, så kunne alle få det, ligesom de vil have det. Hvis man ikke vil have aktiv dødshjælp, så kan man bare sige nej tak. Hvis man gerne vil have det, så kan man sige ja tak. Så jeg mener, det vil honorere og hjælpe mange flere mennesker. Så har der været en række indvendinger mod aktiv dødshjælp, hvor der er nogen, der for eksempel siger, at de her personer, de er ikke autonome. Døende personer er ikke autonome. Men det lyder bare arrogant, synes jeg, at sige det over en kam, at fordi man er døende, så kan man ikke være autonom. Det er et mærkeligt måde, det er en kunstig måde at sætte det op på, for vi accepterer jo i forvejen, at døende personer kan sige nej tak til behandling, kan stoppe en behandling, selvom de er døende. Vi accepterer testamenter osv., så selvfølgelig kan vi respektere døende menneskers autonomi. Den anden måde at kritisere autonomiargumentet på, det er at sige, at det vil krænke døendes autonomi, fordi man med presse tvinge folk til at vælge livsafslutning, hvis det bliver legalt. Men hvorfor dog det? Her er det vigtigt for os at gøre det klart, at det skal være en patientrettighed. Så det skal være noget, patienten ved, at de har mulighed for. Det skal ikke være sådan, at lægerne eller pårørende siger, skal vi ikke have slået farmor ihjel? Vil det ikke være en god idé, at farmor fik lidt aktiv dødshjælp? Nej, det skal komme fra patienten selv. Og så vil jeg sige, vi kan jo sagtens håndtere et sådan pres. Det ser vi i dag i forbindelse med abort. Det ser vi i dag i forbindelse med passiv dødshjælp. Der kan patienter jo også være udsat for et pres for læger og pårørende. Men det kan vi kontrollere. Og det har vi set masser af eksempler på, at det går fint. Og der er også en række studier, der viser, at døende ønsker at få mulighed for aktiv dødshjælp. Det er slet ikke sikkert, at de vil gøre brug af den. Sidste slide. Det er et andet kritikpunkt, som vi har taget meget alvorligt. Det er, at vi kan bare optimere den palliative pleje. Vi kan bare sikre os, at folk kommer herfra på en god og lung måde, uden at opleve smerte. Men der er i hvert fald et problem her, det er, at den bedste palliative pleje, altså smertelindrende pleje, kan ikke gøre al lidelse uudholdeligt for patienten. Der findes ikke altid et medicinsk fix, der kan ordne en eksistentiel smerte, eller tage vare på en eksistentiel smerte. Og nok så vigtigt, der er patienter, der ikke ønsker at få en omfattende palliativ pleje, der oplever, at de bliver tvunget til at være afhængige af andre, hvis der ikke er adgang til selvvalgt livsafslutning. Så selv hvis vi optimerer den palliative pleje, så er der folk, der ikke ønsker at gå ind i et langt, hårdt, krævende palliativt forløb. Og så er der andre ting, vi kunne diskutere, glidebærende argumenter og sådan noget. Kan vi sammanfatta den där argument mot Thomas genom att jag frågar dig, de som är emot dödshjälp, vilket tycker du är deras bästa argument? Altså det er det bedste af rigtig mange dårlige argumenter, kan man sige. Men det bedste af alle de dårlige argumenter, vil jeg sige, det er ønsket om at optimere og forbedre den palliative pleje. Og i vores rekommenderinger i udvalget, der har vi brugt over halvdelen af tiden på at fortælle og vise, at vi bør gøre meget for at forbedre og optimere den palliative pleje i Danmark. Og det kunne også være en måde, at man gjorde det på samme tid. Man indførte legalisering af aktiv dødshjælp samtidig med, at man forbedrer den palliative pleje, således at det ikke er på grund af dårlig palliativ pleje, at folk de vælger aktiv dødshjælp. När tror du att vi ser legaliserad dödshjälp i Danmark respektive Sverige? Ja, det er mye svært at gisne om, men altså, der vil ingenting ske det næste år, fordi statsminister Mette Frederiksen har deklareret, at det bliver ikke i den her regeringsperiode, at de vil lade Folketinget eller Rigsdagen gå på valg omkring, eller vælge stemme om det inde i Folketingssalen. Men jeg vil tro, at efter, når den nye regering bliver dannet næste år, så vil der være en mulighed for, at det bliver noget, man vil tage op i Folketinget igen. Så jeg tror inden for 5 til 10 år. Och det skulle gälla även för Sverige. Vågar du uttala om det? Hvad siger du om?
Skulle det gälla även för Sverige, ett perspektiv på 5-10 år? Det vet jag inte. Det var ju det har ärligt. jag ingen förnuftigt att säga. Thomas, stort tack för att du kom hit och delade med dig. Vi ska nu gå ner från lite mer officiella figurer till de som verkligen är berörda av det här. Jag ska först hälsa Lotta välkommen. Jag vill bara lige ønske jer alle en rigtig god eftermiddag og aften, og et rigtig godt liv som en god og lung død, når den tid kommer. All right. Lotta Hasselqvist Nilsson, som är anhörig till kompositören och musikern Stefan Nilsson. Lottas text här idag är formulerad enligt följande: när en älskad anhörig tvingas dö i hemlighet. Stefan hade ju ett ALS-förlopp som var ruskigt snabbt och som naturligtvis var väldigt relevant i dödshjälpssammanhanget. Varsågod Lotta. Tack. Jag vill ju också säga att jag är väldigt tacksam att jag får stå här och prata om det här, för det är väldigt angeläget för mig, som ni förstår. Och det är också ganska känslosamt, och jag brukar klara mig från tårar, men det kan hända. Jag är varken forskare eller läkare eller någonting sånt, utan jag är pianist. Och det var även min man Stefan, den vackra mannen som ni ser här uppe. Där var vi på Operakällaren, en av de 3 gånger vi var där. Stefan var mitt livs kärlek, och vi har haft ett fantastiskt liv i 15 år som vi fick. Där vi lät allting... ta bort den där. Jag vill gärna läsa där. Tack. Just det. Vi hade 15 fantastiska år där vi lät allting flöda fritt under hela tiden. Vi levde fullt ut. Och jag är väldigt tacksam för det idag, att vi aldrig fegade eller sköt upp någonting till ett sen som inte fanns för oss. Vi visste inte det, men tur var att vi gjorde det. Vi var båda musiker och vi levde väldigt mycket i det här. Vi gjorde konserter tillsammans och vi jobbade ju inte som vanliga människor, så vi var tillsammans dygnet runt, kan man säga. Så att jag tänker att det egentligen var som 30 år tillsammans. Stefan var en av de vackraste människor som någonsin har vandrat på den här jorden, både utanpå och inuti. Och att leva utan honom nu är det svåraste jag någonsin har stått inför i mitt liv. Men jag har lovat honom att driva den här frågan om dödshjälp, för det var väldigt viktigt för honom. Och det är en av de sakerna som är som en livboj för mig idag. Jag vet inte hur mycket ni kan om ALS, men det är djävulens sjukdom. Det är som att klippa trådarna av en marionettdocka. Och i slutändan så är alla musklerna borta. Det är motorneuronerna i huvudet som ger elektriska impulser till musklerna som dör. Och till slut så är man som en docka. Medan allting är kvar, tankar, känslor, hela intellektet, alltihop. Så att om någon sticker en nål i armen på dig så känner du det. Men du kan inte ens gny. Känn in det. Det här fick min Stefan. De första symptomen började hösten 22. Men naturligtvis så här är inte en sjukdom som kommer på en vecka, utan det har ju hållit på och jobbat på. Vi förstod inte det. Han började plötsligt sluddra. 2 veckor efter att vi hade flyttat ut från stan till vårt drömhus i havet så började Stefan sluddra. Vi trodde han hade varit och nallat i vinkartongen, men det hade han inte. Vi förstod ju inte alls vad det här var. Vi trodde det var stress efter flytten och så. Men jag tog honom till läkare jag tvingade honom till läkare på hösten. Han tittade Stefan i halsen, kände lite på pulsen. Ja, det här ser bra ut. Så kom tillbaka om det blir värre. Tack, hej. I januari 23 då sluddrade han så mycket så att det inte gick längre. Och då tvingade jag iväg honom igen. Och då var det en ny läkare på vår vårdcentral, Ersta. Och han tog oss på allvar direkt. Och vi fick komma dagen efter. Och han började skriva remisser omedelbart. Så fort remisserna var skrivna så kunde jag sätta igång och härja med sjukvården. Och ringa och bonda och hota och gråta och hålla på. Och sätta oss på alla möjliga väntelistor och återbudslistor. Så att vi fick ändå gjort på några veckor det som brukar ta 8-9 månader annars. Jag blev en krigare. Det slutade med att vi fick en högprioriterad neurologisk undersökning på Huddinge. Jag säger vi nu eftersom det känns som att det var ett vi. Han fick det naturligtvis.
Man vill inte ha en högprioriterad neurologisk undersökning. Det här var på torsdagen. Du får börja på måndagen, sa de till Stefan. De gjorde den där undersökningen i 2 veckor. På måndagen var det klart. Då hade de 7 alternativ att välja på, som de sa till oss. På fredagen den 17 februari 2023 fick vi komma dit klockan 13.00. I ett litet instängt rum med dålig luft och glasrutor ut mot en korridor där folk sprang med hissarna. Dit tog de in oss. Det var 2 läkare och 2 sköterskor. Och han började beta av. Ja, vi kan konstatera att det inte är Parkinson, det är inte MS, det är inte... Och så höll han på med allting. Och till slut var det bara ALS kvar. Och det var det vi var mest rädda för av allt. För det har vi följt på nära håll. Bara 1 år innan hade vi sett det på nära håll. Jag hörde mig själv skrika. Jag spelade in det här. Jag lyssnar inte på det, men det finns. För där var livet slut. Så som vi hade känt det hittills. Där började slutet på vår gemensamma resa. Vi visste det. Jag vet inte hur vi tog oss därifrån. Det var en fredag eftermiddag och de sa till oss: ring på måndag, ni har säkert väldigt många frågor nu. Vi hörs på måndag. Trevlig helg, sa de. Så gick de, där satt Stefan och jag. Vi åkte hem. När vi reste oss från golvet en vecka senare så visste vi att vi har bara 2 val nu. Antingen förlorar vi förståndet fullständigt redan om en timme typ. Eller så måste vi hantera det här på ett värdigt sätt. Så som vi hade gjort med allt annat i vårt liv tidigare. Vi var ett sånt bra team och vi hade sån full flöde på kommunikation och det här, ni vet det här med valv efter valv som öppnar sig. Va? Vi hade ett sånt liv, han och jag, en sån relation. Jag kontaktade Tom Aland för jag ville att han skulle göra ett hyllningsprogram om Stefan som han skulle få den publikens kärlek medan han levde. Och han kom hem och gjorde det här. Beskedet heter det första. Det ligger fortfarande kvar på SVT Play. Se det gärna innan det försvinner om 2 månader. Stefan var väldigt glad över det här för att han kände att det här kunde ändå betyda någonting för människor. Han ville vara transparent och han ville dela vår historia. För rädslan för döden är fortfarande så stor och man pratar ju inte om någonting. Inte om smärta, inte om döden, inte om något. Och vi borde ha kommit betydligt längre. Och Stefan kände att det här kunde ändå vara en uppgift mitt i det här eländiga. Ja, vi hade alltså precis flyttat in i detta drömhus 2 veckor innan då. Ja, det var ju några månader då vid diagnosen. Och där skulle han och jag, vi skulle bli 200 år gamla. Och en dag så skulle vi sitta vithåriga och glada nere vid vattnet där vid havet och dunka med käpparna och lyssna på Led Zeppelin. Och han skulle skriva sin symfoni. Alltså vi hade otroliga planer och allt bara sprack i detta. Han hade ju varit väldigt trött de sista åren och han hade plågats också av en fruktansvärd smärta i sin högra höft. Han hade krossat den i en fallolycka 2006. Det gick inget bra, det blev slamsår av allt. De fick bryta upp det och operera 2 gånger och han hade haft ont ända sedan dess. Och det här levde vi med. Vi höll det i schack med träning och yoga och olika kurer av diverse slag. Men de sista 2 åren då så blev det bara värre och värre. Och han blev tröttare och tröttare. Och det var då vi flyttade ut från stan. För jag tänkte att det kommer bli fint att sitta vid havet och titta på koltrastar och så. Och spela piano utan någon som klagar på oss. Men efter diagnosen då i februari så ökade den här smärtan. Allting gick fort. ALSen rasslade på och i samma takt så ökade höftsmärtan. För att ALS i sig ger ingen smärta, det bara stänger av. Men om man har en svag punkt och en sån som Stefan hade då, smärta, som förmodligen ingen vet vad det var, kanske någon nervsmärta. När det inte finns någonting som håller upp någonting så blir man naturligtvis svagare och då får man ondare. Jag vet inte medicinskt vad som hände, men han fick överjävligt ont i alla fall. Det blev värre och värre. Jag krigade till oss att vi fick ASIH. Det var inte alls säkert, men jag var duktig på att strida. Jag vet inte hur vi hade klarat oss annars. De var helt underbara. Capio och Nacka. De tog in Stefan på palliativa avdelning 22 på Nacka sjukhus och sa de är experter på smärta, det här ordnar vi. Stefan åkte in på skärtorsdagen, påsken 23, full av hopp. För att smärtan var ju det som var det värsta än så länge. Han var där i 10 dagar och han kom hem som ett riktigt vrak. Ingenting som sjukvården kunde erbjudas bet på hans smärta.
De hade pumpat i honom varenda grej som fanns. Han hade fått hästdoser av morfin. Han hade fått enorma doser av något bensopreparat som var så starkt att det inte ens fanns i huset. De fick budare till Nacka sjukhus. Xanor hette det. Då fick han dödsångest, ville hoppa ut genom fönstret och de fick ringa jouren och ge honom motgifter. Det finns inte ett tablett, inte en spruta, inte ett medel de inte hade testat. Men smärtan gav sig inte 1 millimeter. Han kom hem 3 gånger sämre än när han åkte 10 dagar tidigare. Och utan hopp. Han hade inget hopp längre. De kunde ju inte hjälpa honom. Luften hade gått ur honom och ALSen rasslade på med stormsteg. Han kunde inte prata. Han kunde inte äta. Han kunde inte svälja. Han kunde inte spela piano. Han kunde inte gå för fötterna. Allt höll på att lägga ner. Och smärtan var där och ökade hela tiden för varje dag. Det enda avlastning han fick, och det går inte att kalla det för smärtlindring, för det var ju inte det egentligen i ordets rätta bemärkelse. Men det var när ASIH kom på kvällarna, på nätterna. Jag fick hålla mig vaken tills de kom. Och då fick han i en pump, en slang i armen, så blev han nersövd djupt med midazolam för att överhuvudtaget kunna vila något. Men så fort den där pumpen då togs bort på morgonen så var ju smärtan där till 100%. Och då fick han ju bära det där. På nätterna låg han och skrek i slutet, aj, aj, låt mig dö. För då hade han ingen kontroll. Utan då gjorde han det, men på dagarna när han var vaken, han var ju en krigare han också, han höll ihop det. Va? Han var från Norrland liksom, det här. Han gick bara och gnydde för sig själv. Det är känslosamt det här. Han ville inte ha det så här, ingen människa ska behöva ha det så här. Han skrev meddelande till mig på sin mobil. Han låg i soffan och hade massa sån här apparater som elgrejer och sånt där, men det hjälpte inte heller. Han skrev till exempel, älskling, jag försöker vara Stefan, men sjukdomen har tagit allt. Jag kan inte längre. Beslut måste tas, du vet, beslut måste tas. Och varken Stefan eller jag var ju liksom rädda för döden i sig. Men det här gick ju inte. Han ville ju leva. Av hela sitt hjärta ville han leva. Men det här var ju en omänsklig, ohållbar situation. Så beslut togs. Han hade fått en tid för en track i halsen som man ska andas med. Och han hade fått tid för den där peggen i magen. Och han ville inte ha något av det där. En sån där track i halsen ska dessutom slurpas ren från slem var 5:e minut dygnet runt. Vem ska göra det när man efter 66 års ålder inte får personliga assistenter? Här är en annan fråga som jag tycker också kan ha ett seminarium om. Men han bestämde sig för att avsluta sitt liv i alla fall. Och han ansåg att han hade fullständig rätt att göra det. Att varje människa ska få bestämma över sitt liv såväl som sin död. Allting. Hade jag varit en hund, sa Stefan, så hade jag gått ut och lagt mig i skogen för länge sedan eller blivit skjuten. Så vi fattade det här beslutet efter långa diskussioner. Vi hade med hela den andliga biten också, vill jag tala om. Alltså, alltihop. Och det var ju så, han ville verkligen. Stefan skrev ett mejl till några som vi snokade upp som kanske kunde hjälpa oss. Och det kunde de. Och vi är ju så djupt innerligt och evigt tacksamma mot de här människorna som gjorde det. Trots riskerna för dem själva. Och för det enda som väntade min älskade var ett ofattbart lidande. Alltså det går ju bortom sans och förnuft. Kan ni tänka er att ha den här smärtan och ALSen har tagit bort allt du har i rörelse. Han kan ju inte ens gny. Han kan ju inte ens säga i slutändan. Va? Han ska sitta med det där. Det hade inte varit kärleksfullt av mig att hindra honom. Så han bestämde dag och tid när han ville dö och han regisserade allting själv. Jag ska rappa på lite nu tror jag. Tidpunkten, val av musik, vi hade rosor och änglar i rummet, levande ljus, allting. Den 25 maj 2023 på morgonen, då var Stefan ganska glad trots smärtan. Han var uppspelt, han väntade på tomten, typ. Han visste att han skulle bli fri från det här, det var det enda han ville. Klockan 15 kom det hem 2 damer till oss, 2 änglar, med ett gift som skulle hjälpa honom att avsluta det här lidandet. Och han fick frågorna många gånger. Vet du vad det här är? Vill du verkligen det här? Vill du ångra dig? Stefan sa, ge mig glaset till slut. Va? Och så drack han den. Och han var fullständigt klar och bestämd. Och i sin säng bredvid mig, där jag fortfarande bor och sover,
Omgiven av dem som älskar honom mest så tömde han sin giftbägare medan han ropade: jag älskar er alla. Och det sista han ropade var: mot ett universum som sprakar. Det ska min bok heta som jag tänker skriva om det här. Och det står också på gravstenen som är hans på Katarina kyrkogård, där jag också ska ligga en dag. Och så la han sig ner när han druckit det där. Han såg mig in i ögonen hela vägen ut. Han låg på min arm och så försvann han. Det tog några timmar och under de timmarna så låg jag och berättade hur mycket jag älskar honom, hur lyckliga vi har varit, hur fantastisk han är, hur underbart det har varit att leva med honom. Och hans döttrar var också där och satt på andra sidan och pratade också om hur mycket de älskar honom. Så det fick han höra medan han förhoppningsvis flög iväg mot någonting bättre än det som han hade varit i. Sen hände det här nu då, som verkligen inte borde ha hänt. Jag ringde ASIH när han hade varit död i 2 timmar och då hade vi börjat duka fram champagne och kokosbollar. För det ville Stefan ha. Vi skulle fira att han var smärtfri. Han hade beställt det, champagne och kokosbollar. Så det höll vi på med. Och då ringde jag ASIH också och sa att min man ligger här nu i sin säng. Han är död. Han är väldigt glad för det. Även om vi är förkrossat ledsna så är vi också glada att han slipper lida mer. Han har valt det här själv. Han anser att han har rätt att göra det. Jag anser också att han har rätt att göra det. Och han ligger här. Så kom när ni kan. Skicka hit doktor Bodil och någon polis. Va? Och det förstår jag att det måste vara när han har dött hemma. Men det är inte bråttom. Och sen så gick vi ner till kokosbollarna. Ja, vad tog det? En liten stund. Sen började det tuta ute hos oss. Och de skickade alltså insatsstyrkan nästan. De hade inte hjälmar och kalasjnikovs, men nästan. Plötsligt, det rusar ut 2 ambulanskillar med hjärtstartare. Var är han? Då hade jag ändå sagt, han har varit död i 2 timmar, kära ni. De rusade upp här, men de såg ju, han låg ju där. Och det låg någon dotter och grät och ljusen brann och musiken var vacker och han hade blommor i händerna och allt vad. De såg ju det. Men vad är det här? Varför har ni ringt 112? Nej, det har vi verkligen inte gjort, så. Och sen alla dessa poliser, 12-14 stycken rusade runt och skrek, det är en brottsplats, skingra er. De spärrade av på övervåning, de satt en trappa och en vakt. Vi fick inte gå upp, barnen fick inte gå ner, försvinn. Jag fick inte hämta min kofta, de satte upp tejp, ni vet sådana här. Det är en brottsplats. Och de tog oss en och en, vi var några stycken, vi var Stefans närmsta familj och vänner. Och mina ungar hade kommit dit också för att laga mat. Va? Vi firade att han var smärtfri. De tog oss åt olika håll och förhörde oss. Och de förstod ju efter en stund att det hade inte begåtts något brott här. Va? Det var inget knivmord eller någonting som, jag vet inte vad de hade förespeglat sig. Men det stod alltså polisbussar och piketbussar och hela kvällen. Och hundarna i pensionärshusen bredvid har aldrig fått kissa så mycket som den kvällen, kan jag säga. Och sen så gick hela kvällen och så de tog min telefon, de tog Stefans telefon. Och sen så kom ju de här glada gossarna från det som heter Politi, som jag trodde var någon så här kul namn. Liksom. Men det är de som hämtar döda människor i hemmet. De kom, och de var inte så kul faktiskt, som man hade kunnat tro. Då hör man liksom, backa, vi tar ner honom nu, skrek de. Så kommer de ner med Stefan, min älskade underbara man, i en svart sopsäck, typ. Va? Och en bär fram och en bär bak. Och när jag har googlat i efterhand så vet jag att det ska bäras fint och värdigt och gå synkront och alltihop. Det gjorde de inte. Utan de bar honom som om man skulle slänga honom i värtan. Slängde ner honom på en bår. Jag menar, de slängde ner honom på en bår typ. Och jag sa, kan jag få hålla lite på plasten då? Ja, till slut fick jag det. Och sen tog de iväg honom. Var ska han? Han ska till rättsmedicinska. Och så åkte de med honom. När jag och hans syster kom till Karolinska på fredagen, när vi skulle se honom, då låg han där djupfryst men vacker, underbar, även som död var han det. Och då när vi satt där så, men vad är det här? Liksom? Så, då är det blod, fullt av blod på hela den här lilla kudden som han ligger på. Då var hans bakhuvud krossat i princip. Och det var det inte när han låg i sängen, utan det här måste ha skett då under den här transporten med de här killarna. Och jag ringde rättsläkaren då och jag förstår inte vad du pratar om. Det var han som hade skrivit på. De hade inte ens öppnat den där säcken utan de visste ju att han hade tagit ett gift. Så de hade väl bara gått in i ljumsken och tagit toxprover och så. Men han hade inte sett det här. Och han var helt förvånad. Jag förstår ingenting. Va? Jag
Satt 4 timmar i kö till polisen och anmälde det här, inte för att straffa någon, men vi ville veta vad som hade hänt. 3 veckor senare så fick jag besked om att de hade lagt ner den utredningen. Men brottsutredningen mot mig och de andra, det pågick ända in i oktober. Även fast vi hade en Lotta, film. det börjar bli rätt kärvt med tid. Jag är ledsen, men Ja, men jag är på mitt slut nu. det är bra. Ja, jag vill bara säga, det måste kunna gå att stifta en lag för sådana här människor där ingenting hjälper. Ingen palliativ vård i världen, hur bra den än är, hade hjälpt mot hans smärta. Det kanske är 2 diskussioner, det kanske är en liten gräddfil. Och när man har en sån här smärta och man vet att det enda som väntar är ett helvete, så ska man få hjälp att dö, och man ska också få personliga assistenter. En undantagslag, kära ni, för de som verkligen behöver det. För att jag hade ju naturligtvis slurpat den där tracken tills jag stupade var 50 minut dygnet runt. Men man ska inte behöva ha det så. Jag ber av hela mitt hjärta att det ska bli bättre det här, att ni kan ta upp det och era kollegor, och att ingen ska någonsin behöva vara med om det här igen. Tack, och förlåt om jag tog för lång tid. Tack Lotta, stort tack. Vi har en annan stark formulering från en berättelse som kommer att komma från Pernilla Wallin. Jag tänker inte bli fången i min egen kropp. Pernilla, har du som ett tema? Förlåt. Jag har lyssnat på dig, Lotta. Och alltså, finns det någonting som berör så är det precis det här som meddelandet som du fick. Att jag har blivit ifråntagen allt. Och jag borde vara van att prata om det här. Och för mig är det inte så svårt egentligen. Men det blir väldigt svårt i de här sammanhangen. För att jag känner att det är så himla svårt att få fullt friska människor att förstå vad det är jag vill, eller Stefan och många andra med oss. Och jag vill vända mig verkligen till alla er här. Men framförallt till politikerna som sitter på makten att förändra. Och för mig, jag vill verkligen att ni ska lyssna på det jag har att säga, för att det är så extremt viktigt. Och det är inte bara för mig utan egentligen för alla. För att alla kommer vi så småningom att dö. Så föreställ er att du är 12 år eller förälder till ett barn som får veta att man har en sjukdom som sakta bryter ner hela kroppen. Eller ditt barns kropp. Och du kan ingenting göra. För den sjukdom du har finns det inget bot för. Det enda sjukvården kan göra, det är att lindra symptomen och kompensera för de funktionsnedsättningar som kommer med den. Hur tror du själv att du skulle reagera på ett sånt besked? Jag vet ju faktiskt hur man reagerar. Och det är med stor sorg. För jag var bara 12 år gammal. Och fortfarande ett barn när jag fick reda på att jag har en muskelsjukdom. Och det tog 6 år att få reda på vilken muskelsjukdom jag hade. Och vara en tonåring där det enda man vill är att vara som alla andra. Men man kan inte. För att man är annorlunda och det sticker ut. Jag kände hela tiden att det var något fel. Jag hängde inte med mina kompisar när de sprang runt eller upp för trappor. Och jag bad dem ofta gå i förväg. För då kunde jag komma efter i min egen takt. När man känner sig och är annorlunda så hittar man hela tiden strategier för att dölja sitt utanförskap. Men det skapar ju också otroligt djupa sår. Som sagt, efter några år så fick min sjukdom ett namn. LGMD typ 2A, numera R1 också. Och jag blev ju successivt sämre. Jag kunde inte längre simma. Och jag klarade heller inte att sitta kvar på hästryggen. Av läkarna fick jag då veta att jag inte fick anstränga mig.
Och sedan så ändrades deras råd senare till att jag skulle vara så fysiskt aktiv som möjligt. Men då hade ju min kropp redan förlorat och försvagats så mycket så att det inte fanns en chans att jag skulle kunna simma eller rida igen. Sjukdomen bryter alltså sakta men säkert ner min kropp. Muskelfibrerna förvandlas till fett och bindväv. Och det betyder ju såklart att jag blir svagare och svagare. Och jag lider också av en ärftlig benskörhet. Så efter att jag den 15 juni 2011 bröt lårbenet när jag skulle testa en elrullstol och då föll jag. Och efter det så är jag rullstolsburen på heltid. Och när jag var 14 år så läste jag i en tidning om en ung kvinna som blivit förlamad i hela sin kropp. Hon var helt klar i huvudet och hon hade bestämt sig för att avsluta sitt liv i Schweiz. Hon var fången i sin egen kropp, liggades i sin säng och fick hjälp med de mest basala sakerna som man normalt ska klara själv. Och där och då bestämde jag mig för att så småningom göra som hon. Och min syn på mig själv och min sjukdom förändrades. Jag visste ju då att jag inte längre skulle behöva bli fången i min egen kropp. Även om man inte kan tro det, för att jag är lite ledsen och så är ju detta ett beslut som jag känner mig starkare och tryggare i för varje dag som går. Och det gör ju också att jag orkar fortsätta leva med vetskapen att när dagen är kommen så kan jag välja själv. Sedan som jag gick ut och berättade om min önskan att få bestämma själv när och hur jag vill dö har jag blivit överöst med kärlek och mötts av stor förståelse. Men inte utav alla. Det finns ju de som tycker att jag ska vara tacksam över att jag lever och att livet är en gåva. Jag undrar hur det kommer sig att vissa anser sig att ha rätten att tala om för mig vad som är rätt för mig. Personligen så skulle jag aldrig komma på tanken att tala om vad som är rätt för någon annan. Och det finns ju det som menar att om vi legaliserar dödshjälp så kan ju andra i min situation känna att deras liv inte är värdefullt och därför att de kommer känna sig pressade till dödshjälp. Och jag undrar hur man tänker när man säger så. För mig är det väl klart att mitt liv är lika värdefullt som alla andras och det är lika klart att en begäran om dödshjälp aldrig ska komma från vården eller från samhället, utan det är jag själv som vill be om hjälpen och lagen ska garantera att en begäran om dödshjälp är frivillig. Det finns också det som påstår att vissa inte vill vara en belastning eller mer beroende av anhöriga och att de därför kommer be om dödshjälp. Till det som säger så vill jag bara påpeka att jag och många med mig är beroende av hjälp under de flesta av dygnets timmar och anhörigas liv till oss ser betydligt annorlunda ut än anhöriga till friska personer. Men jag har absolut ingenting emot att ta emot den hjälp som jag behöver för att kunna klara av att leva ett så normalt liv som möjligt, som min sjukdom tillåter mig. Och jag utgår från att även om jag har en sjuk kropp så ger jag tillbaka något till mina anhöriga. Det är inte en envägskommunikation. Idag är jag 40 år och att vara vuxen och själv inte kunna få bestämma över mig själv eller vad jag anser är rätt för mig i Sverige 2025 tycker jag är både beklämmande och väldigt sorgligt. Och jag, precis som alla andra, förväntas fatta stora som små beslut om dagligen. Men när det kommer till en så viktig sak som hur och när jag vill dö så har jag ingenting att säga till om. Och jag undrar faktiskt hur ni politiker har mage att kräva att jag ska tvingas bli fången i min egen kropp och alltså bli en passiv åskådare till mitt eget och andras människors liv. Min kropp är mitt fängelse. Utan möjlig frigivning. Skulle ni själva, om ni satt i min situation,
ett barn eller en väldigt nära anhörig tvingas mig eller dem att leva kvar när vi inte vill? Det är min stora fråga. Tack. Tack Pernilla. Jag tror att jag därmed direkt inleder slutdiskussionen här och då skulle jag vilja att Thomas Ragnarsson ansluter och då kanske Thomas och Thomas kan byta plats. Har vi Thomas här? Han smög in där. Hej, välkommen! Då har vi Lotta, Sven-Erik, Thomas och Pernilla här, som ni ju har träffat då 3 av dem. Pernilla, bara för att runda av ditt starka vittnesbörd här. Du formulerade det som när den dagen kommer. Mm. Hur skulle du vilja beskriva den dagen? Den dagen vill jag ha mina nära och kära hemma, i mitt hem. Jag vill inte tvingas åka någonstans där jag inte har min trygghet. Utan jag vill ha allting förplanerat, förbestämt och alla vid min sida hemma där jag bor. Mm. Thomas, du som är nyanländ. Beskriv dig själv och din roll som politiker och din position i den här frågan som vi diskuterar nu så vi har lite koll på det. Ja, vi kan börja med att... Och så håller du micken så nära du kan. Vi kan börja med att jag kommer från hälso- och sjukvården, jobbat som ambulanssjuksköterska i 37 år och kan säga att jag har mött väldigt mycket ovärdig död kopplat till att människor väljer att avsluta sitt liv. Det gör att personligen så har jag klart för mig vad jag tycker i denna frågan. Och jag kan bara beklaga när man hör de här historierna. Jag skäms att vi inte har kommit längre i den här frågan. Min känsla är nog att av 349 riksdagsledamöter i Sveriges riksdag så är det ju så att det finns väldigt klara och starka åsikter för eller emot. Och det har jag respekt för. Är det samma polarisering som Thomas berättade om från Danmark, menar du? Ja, det skulle jag vilja påstå. Det finns även inom respektive parti. Men med den skillnaden att mycket av de åsikterna är ju inte underbyggda överhuvudtaget. För man har ingen kunskap om området i botten utan man har bara bestämt sig att det här tycker jag är jag för eller emot. Så därför måste vi få till en utredning. Du är moderat. Ja. Har ditt parti en klar position i den här frågan? Ja, så tillvida. Du hörde ju Sven-Erik, han hade ju varit inne och googlat och vårt parti. Men det var ju inte så imponerande. Nej, precis. Det var det jag skulle komma till. Moderaterna har ett stämmobeslut på att det bör göras en utredning. Efter det stämmobeslutet så tillsatte man en intern utredning som tittade på den frågan och ytterligare 2 frågor. Och man kom fram till rekommendationen att vi bör jobba för en utredning. Men tyvärr så har det ju inte kommit längre än så och det kan jag bara beklaga. Men min personliga uppfattning är att det är oerhört viktigt att vi till början med får till en utredning så vi vet vad det är vi pratar om. Du beklagar, men kan du förklara? Varför kommer ni inte till skott? Jag tror att ett av skälen är att om vi tittar på alla partierna så det är ett parti som är väldigt tydligt emot. Det är 2 partier som är tydligt för. Det har man sett. Du har en centerpartist bredvid det. Ja. Nils, hur förklarar du den här politiska saktfärdigheten som vi väl ändå får säga råder?
Ja, det är ju alltid svårt att säga varför andra folk gör som de gör ibland. Man kan väl säga att jag är en som har kämpat för att Centerpartiet blir väldigt tydliga. Och vi är väldigt tydliga, uppenbarligen inte på vår hemsida, så det ska jag se till att vi ändrar. Ja. Men vi har tagit väldigt tydliga stämmobeslut här senast 2023. Innan dess har vi inte varit klart för att vi varken utreda eller vara för själva sakfrågan. Men det är vi nu. Men nu är ni klart för? Nu är vi klart för. Och man kan säga att när det kommer till den andra bilden, så att jag tror att det är många som kan förstå varför KD har en position som är lite skeptisk och tillbakahållande. Det hänger mycket i förväntning av vad man skulle kunna tro också, är min uppfattning. Vi ser ju i katolska länder är kyrkan ofta lite mer positivt i den här frågan, varemot i protestantiska länder har det mer varit lite avväntande. Så det är lite skillnad där. Men Socialdemokraterna är ju det andra partiet som i dagsläget inte är för utredning. Och det är klart att när det på båda sidor är ett parti som står emot, då blir det svårare. Så det är väl det som är orsaken till att ingenting har hänt. Sen att det inte är så många år sedan alla de andra partierna har blivit för egentligen. Så det är ingen som har kämpat för det här i 20 år. Om man har en fråga där 10% är emot, 10-12 vet inte, 75-80 är för. Ja. Vilken slutsats drar man som politiker av ett sånt förhållande? Men någonstans är det väl härligt att vi har politiker som inte bara följer strömmen. Nej, men man kan väl säga att det är inte en liten majoritet. Nej, jag håller helt med. Och det är så att folket vill ha det här. Det är också så, för det nämndes innan att läkarna är emot. Det är de inte längre. Majoriteten av Sveriges läkare säger ja, absolut, eller ja, kanske. Alltså så är det faktiskt nu. Majoriteten av Sveriges läkare. Bland sjuksköterskor är det 82% baserat på den undersökningen som jag med i styrelsen för rätten till en värdig död har gjort. Det är jättetydligt att inom vårdpersonal är det också 8 av 10 som är för att utreda det här och som vill ha det. Precis som i befolkningen. Så det är inte ens så att det är inom personalen, de som jobbar med de svårt sjuka, som tar hand om dem när de är på väg att dö, de vill ha det här. De vill det, för de ser hur ont de här berättelserna. Alltså, det är inte ofta jag sitter och gråter på riksdagsseminarier, kan jag säga. Det är det inte. Och jag hoppas att fler av mina kollegor, och jag ska göra vad jag kan för att alla i Centerpartiet får lov att se just era 2 vittnesmål. För det är det här det handlar om i slutändan. Det är jätteviktigt att man ser till att säkra upp att det inte missbrukas. Definitivt. Men just nu är det också så att det inte kan brukas och inte kan användas för de som verkligen behöver det. Vi skapar ett lidande. Lotta, du hör ju nu 2 politiker här. Låter ändå inte det lite hoppfullt i dina öron? Eller är det här någonting som du har hört tidigare och sen händer absolut ingenting? Alltså jag har ju inte varit så insatt i det här innan Stefan dog. Det var ju ingenting som vi funderade på. Men jag tycker att det låter... Jag blir glad att ni har tagit ställning. Det är alltid fint när någon gör det för någonting som verkligen är viktigt och bra. Och jag hoppas ju att det ska komma utredningar och att ni ska komma på, jag säger ni då, samtliga politiker som brukar vara i det här huset, att det verkligen är viktigt och nödvändigt. Det måste gå och det är 2025. Det är ovärdigt att det ska behöva gå till så här. Alltså vårt hem blev en brottsplats, va? Det här var ju traumatiserande för många av dem som var med och för mig också. Det ska inte behöva vara så. Hur hanterar man svårigheten att få till så att säga principiella regler och lagar? För jag menar, det måste ju vara väldigt individuellt hur man bedömer om det är värt att leva eller inte. Kraven på vad som är livskvalitet, när tycker jag att lidandet är alldeles för stort? Förstår ni frågan? Alltså det här är ju inte någon sorts enhetlig position som alla människor tar, utan jag inbillar mig att det är högst individuellt. Hur ska man hantera det som lagstiftare och politiker? Jag tar bara kort. Alltså, min uppfattning är ju att det är också ett oerhört individuellt beslut hur man ska göra med abort. Med abort. Jag kan inte bestämma när det ska ske. Kommer aldrig vilja göra det. Det är individuellt. Det är bara den enskilda personen som kan bestämma det. Som vi har varit inne på. Det finns andra sådana beslut som är extremt individuella. Där skapar vi regler för. Ja, därför blir ju utredningen helt avgörande. Vi måste ju ha en kunskapsgrund som man ska gå till beslut på. Och
I Kanada har man ju assisterat självmord, alltså man får tabletter eller en cocktail utskriven som man tar hemma. Och 50% av de patienterna som får det utskrivet tar inte sin cocktail. Då är det en del som säger, titta, det är därför vi inte ska ha dödshjälp. För de vill inte dö. Men så är det inte. Bara känslan av att jag har makten över mitt liv och min egen död gör att jag orkar leva vidare. Och det är väl fantastiskt. Istället för att man då ska hamna i de här situationerna att man får göra det för egen hand med de verktyg som finns hemma. Det är inte bra för den enskilde som ska behöva hamna i den situationen, och det är definitivt inte bra för den familjen som finns kvar efteråt att se de här bilderna och så. Döden kan vara fantastiskt fin. Den kan också vara fruktansvärd. Så att jag tror att får vi bara till en utredning, för det är grunden i, finns det laglig möjlighet att genomföra detta, och sen hur det ska ske, det är ju nästa fråga. Vi hamnar ofta i fel läge, att vi börjar prata om själva lösningen. Att vi ska ha eutanasi i Sverige. Det är inte alls säkert, utan vi måste ju utreda vad har vi för möjligheter utifrån den lagstiftningen som finns. Vad behöver vi göra för förändringar, och framförallt vad ska vi landa in i för lösning. Det kanske är så att lösningen är nej, vi ska inte ha dödshjälp i Sverige. Men då ska den vara väl underbyggd. Hur är det möjligt att svenska politiker inte har fått till en utredning i en av livets stora frågor som nämligen är just döden? Hur är det möjligt att ni inte har kommit till skott? Nej, det är en skam. Jag tycker faktiskt det. Men om vi nu ska leta, vad beror det här på? Nej, men jag tror att detta är en fråga som liksom är väldigt känslig. Och det är bara att sitta här i auditoriet och höra de här två berättelserna påverkar ju en otroligt mycket. Och det är ju någonting som är liksom så definitivt. Jag tror att det finns en rädsla inom politiken för att ge sig in i den här diskussionen, och då är det bättre att försöka skjuta den framför sig. Sen måste vi ha klart för oss att vi kommer inte få en politisk enighet i frågan. Det kommer vi aldrig få. Men det som är viktigt är ju att vi har en betydande majoritet som står bakom en utredning. En sån här viktig fråga får inte hänga på en röst för eller emot. Och där har vi en uppgift liksom inom respektive parti att driva frågan politiskt. I mitt parti är det mitt ansvar tillsammans med andra moderater. Men det gäller alla politiker och alla politiska partier. Men det är ett ganska ärligt svar att säga att vi politiker har varit för rädda för den här frågan. Det är ett rätt tungt vittnesbörd får man säga. Aud, ville du komma in? Ja, jag skulle vilja... Aud Sjöqvist, alltså, som representerar rätten till en värdig död och som är medarrangör här kan man säga. Och det är ju så att vi driver Pernillas sak ska hålla på och förbereda ett klagomål till Europadomstolen. Och när vi så mycket starkt ska vi ju säga har sagt att det är upp till var och en att faktiskt bestämma. Ja, men det finns lite olika, vad ska vi säga, sidor av det där. För de säger också att när en stad tillåter medhjälp till självmord som man gör här i Sverige, så ska man också ha en lagstiftning som skyddar svaga grupper och svaga och sårbara grupper. Och vi kommer att åberopa bland annat den artikeln, och sen kommer vi att åberopa att Pernilla har inte kunnat få sin sak prövad i Sverige. Så hon har inte möjligheten till en rättvis rättegång, alltså för att få saken prövad. Och jag måste ju säga att jag tycker det vore oerhört pinsamt om om det skulle gå vår väg så att Sverige blir kritiserad av Europadomstolen. Pernilla, samma fråga till dig som till Lotta. När du hör Thomas och Nils här, känns det inte ändå lite mer positivt
från ditt perspektiv att politikerna idkar både självkritik och säger att vi glider nog mer och mer mot en positiv syn på just dödshjälp? Jo, absolut. Det är ju fantastiskt att det har kommit en bättre bit nu. Och de är ju inte handplockade just bara för att säga det här, ska vi kanske säga. Nej, men alltså, för någonstans så är det ju beklagligt att det inte har hänt någonting. Och sen så jag skrev ju faktiskt ett öppet brev till Magdalena Andersson där hon är ju emot, eller det hennes parti är emot. Gjorde du det när hon var statsminister eller? Vad sa du? Gjorde du det tidigare? Ja, det publicerades den 18 februari, 19 februari. Men nu, alltså i år? Ja. Okej, ja. Och jag har inte fått någon respons, inte ens en minimal. Och det kan jag ju tycka är bedrövligt. Det blir klämmande rent ut sagt att man inte ens kan få ett svar på ett sådant öppet brev. Hon kanske är rädd hon också. Det skulle jag väl tro. Det är väl kanske därför jag inte får något svar. Ja. Men jag tror att det handlar väldigt mycket om okunskap och som sagt rädsla, det tror jag på. Men för mig handlar det om rädslan om att jag inte ska tvingas bli levande död. För att jag vill ju inte bli fången i min kropp. Jag vill ju inte tvingas andas när jag själv inte kan leva mitt liv på mina villkor. Sven-Erik, du har ju en rätt lång resa då inom svensk politisk förvaltning med, på alla möjliga funktioner. Av det du har hört och det du har läst det till och det du har lämnat rapport om, är vi på väg lite grann mot en islossning i Sverige i dödshjälpsfrågan? Att vi vill diskutera den, vi kommer att utreda den och samtidigt, sannolikt kommer vi också landa någon sorts beslut inom X år. Är vi vid ett sånt vägskäl nu? Så det där är väldigt svårt att säga, naturligtvis. Ja, men du är ju lämplig att svara på en sån fråga med din bakgrund. Ja. Alltså, som jag nämnde tidigare så har ju då Smer uttryckt uppfattning vid 3 tillfällen den här frågan. 2008 förespråkat assisterat döende, föreslagit utredning vid 2 tillfällen, fått nej både av en socialdemokratisk och en borgerlig regering. Men det är några år sedan nu. Jag känner väl ändå, trots allt, även om det inte finns några garantier, helt klart att frågan diskuteras mer nu än vad den gjorde bara för 5-6 år sedan. Och bara det faktumet att vi sitter här idag och har den här diskussionen tycker jag är ett uttryck för det. Vi hörde också tidigare vad som har skett i Danmark, där det kom till en utredning på statsministerns initiativ och den utredningen är klar nu och den förespråkar det då, som vi fick höra tidigare, som kommer ju leda till någon form av förändring i Danmark. Så att jag skulle ändå tro att frågan är satt i rörelse, men det är helt omöjligt att säga när det kommer att ske. Nu är vi i april, 1 år före ett val, och då baserat på min erfarenhet som du hänvisade till tidigare så skulle jag väl tro att den här mandatperioden så kommer det inte hända någonting. Det är nog det är säkert på det sättet. Vi är snart inne i en valrörelse och i så fall så är det en fråga för nästa mandatperiod. Och då borde det vara möjligt att titta på frågan. Varför skulle man så bergsäkert kunna slå fast det, menar du? Är det för att det här är ingenting man får någon sorts väljarstöd av? Nej, det tror jag inte. Men det är ändå en rätt stor fråga, kan man tycka. Det är en väldigt stor fråga. Va? Men, varför kan man då slå fast så självklart att men det här kommer de inte att bry sig om nu på 1,5 år minst? Det är andra frågor som är högre på den politiska dagordningen som ni diskuterar i det här huset, som rör migration, kriminalitet, upprustning av det svenska försvaret, det nya geopolitiska läget. Det är för mycket annat som händer helt enkelt. Ja, det är andra prioriteringar som kommer till att ta plats i en valrörelse. Det tror jag man kan säga var helt tydligt. Mm. Hörrni, vi kan lägga några minuter på frågor om det är någon som... Ni ska ha mikrofoner vid era platser som ni då sannolikt trycker på en knapp som är röd nu och som blir grön när den är talbar. Det var någon där uppe som viftade rätt. Ja, jag har 3 frågor. Jag ställer dem så får ni svara hur det går. Kan du stå upp möjligen? Nej. Ja, det kan du inte för då kanske du inte har mikrofonen.
Men jag är kort, så Ja, jag det är tror bra. jag lyckas med det. Jo, vi var här förra året och pratade om just, var det förra året eller förra, kommer inte ihåg. Vi pratade just om det. Och då sa man att man ska börja en utredning. Så det betyder att det har inte hänt någonting sedan vi var här senast, på den andra lilla rummet där borta. Kommer ni ihåg det? Nej. Är det någon särskild av de här herrarna du vänder dig Nej, till? jag kommer inte ihåg. Alltså, jag vet Pernilla var där och åt också. Då var det samma fråga. Ni kommer utredningen att startas? Och sen sa man, ja det kommer startas. Så det betyder att det har inte startats någonting. Nej, jag tror inte vi sa förra gången heller, det var i det som heter Mittpolen, att det skulle komma en utredning. Jag tror jag där sa att om man har tur så är det här en fråga som tas tag i om 5 år. Och då har man tur. Alltså bara för jämförelse, från det att riksdagen sa att man skulle ha lov att dricka en öl medan man dansade, vilket kan kännas som en ganska lite oskyldig fråga, så tror jag det gick 15 år tills dess att det delvis har lösts. Och där kom, nej men bara så att man förstår, det är en väldigt begränsad frihet jämfört med, och risker i det jämfört med det här. Så det kommer att ta tid det här. Det kommer att ta tid. Sen en annan fråga, kanske jag är väldigt naiv, men varför är det politikerna som ska bestämma om det? Varför kan det inte finnas en referendum så man frågar alla? Alltså varför är det politikerna som ska fatta den här beslutet åt alla? Ja, vi är ju tillsatta för att sköta lagstiftningen. Självklart så är det ju som så att politiken måste ju ha stöd av andra för att kunna genomföra förändringar. Jag vet inte om det skulle gå fortare om vi bjöd in 5 000 människor eller 10 000 människor att delta i den här debatten. Jag tror faktiskt inte det, utan vad det handlar om är ju att ni som väljare, för det är vi ju allihop här inne, vi får ju försöka påverka respektive parti och de politikerna som vi tänker rösta på, att det här är en viktig fråga att lyfta. Men jag tror att det är inte antalet personer som kommer att förändra, och framförallt blir det väldigt svårt om civilsamhället ska diktera hur det är och sen så ska det på något vis föras in i lagtext. Det vore väldigt konstigt. Men jag förstår din fråga. Men den är lika komplex ute i samhället som den är i detta. Du, vi får låta några andra komma in här också. Du som räcker upp handen där, ja. Ja, det är det jag pekar på. Jag hörs, ja, just det. Jo, Smer är ju politiskt tillsatt och de har gjort en utredning och de har uppdaterat den. Och fattade jag rätt att det är upp till styrelsen i Smer att säga till att politikerna ska ta itu med det här? För ni har ju gjort ett väldigt fint underlag. Så har det bara hamnat i papperskorgen liksom? Ja, det tycker jag. Absolut inte i papperskorgen. Jag skulle säga att den rapporten har blivit väldigt uppmärksammad och blivit väldigt väl mottagen. Och som jag sa i min inledning, så syftet med den rapporten var att bidra till att höja kunskapsläget och bidra till en nyanserad och saklig diskussion. Och det tycker jag vi har lyckats med i stor utsträckning. Men Nästa steg som du är ute efter då, inte detsamma som att det här arbetet skulle vara ogjort även om inte vi går vidare. För det tycker jag bestämt att det här arbetet har varit värt den kraften som vi har lagt ner. Vad vi ska göra nu, och där vill inte jag föregripa, för det vill jag prata med rådet om naturligtvis, så måste vi diskutera om vi ska gå vidare med rekommendationer och i så fall hur de rekommendationerna ska se ut. Och det arbetet återstår att göra. Hoppas att det blir... Ja, vi hinner ett par till. Du som reser upp där, ja. Vi ska se om det hörs här. Jo, hej. Alexander Bönk heter jag. Jag är reporter på Aftonbladet. Kristdemokraternas motstånd kan man ju förstå mot en utredning möjligtvis. Men var i består liksom socialdemokratins protester mot att utreda den här frågan? Den kanske riktar sig till Sven-Erik Söder möjligtvis. Nej, jag företräder inte Socialdemokraterna i det här sammanhanget. Så det får Han är bara socialdemokrat. Och det är ganska många som är. Ja, precis. Men du kanske har lite tankar. En sån fråga måste besvaras utav partiet. Någon annan då?
Alltså, vi kan ju inte uttala oss för varför Socialdemokraterna tycker som de gör. De har ju inte tagit något tydligt beslut i dagsläget. Det är ju det som är utmaningen. Så det kommer ju motioner på deras stämma som är här i maj och där hoppas vi ju att de kommer kunna ta ett annat beslut. Du får nog jaga upp ett gäng sossar där och kolla läget. Varsågod. Ja, det är Ulf. Det är inte därför jag räckte upp handen, men jag kan säga som socialdemokrat, det är ledande socialdemokrater som är för. Men när man hade regeringsmakt, då den som hade den fråga var emot. Det betyder väldigt mycket. Nej, varför jag räckte upp handen var bara en upplysning för de som inte känner till att vi har en djurskyddslag i Sverige. En djurskyddslag. Och det handlar inte bara om husdjur, men även ko och häst och så vidare. Man måste avliva en djur som lider enormt. Det är brottsligt om man inte gör det. Okej, det finns en logik där, menar du? En koppling? Jo, om den här SMER-utredningen visade också att det var en majoritet i svenska folket som är för, då borde ju det vara ett argument för ett politiskt parti att ta upp till nästa val. Absolut. Jag hoppas det blir så. Ja, jo, är det 70% som är för så det är ganska bra utgångsläge med det. Aud, är det någon fråga här nu som du som arrangör inte tycker att det där har jag inte fått ett tillfredsställande svar på, eller jag skulle ändå vilja avsluta med den och den frågan, eller? Nej, egentligen är det ju inte det, för att vi saknar ju politiker från de partierna som är emot, och det är ju de vi vill tala med. Är det i regel så att politiker som är emot vill inte delta i en offentlig debatt? Ja, tyvärr är det så. Är inte det en rätt märklig hållning på våra folkvalda? Jo, men det är väl just den här frågan är de i vart fall inte beredda att ställa upp på. Ja, ni får ju jobba som lobbyister då och röka ut dem så gott ni kan. Men vi kommer att fortsätta, för jag kan ju säga att det svar som vissa medlemmar har fått när de har skrivit till S har varit rätt så upprörande. Det var flera argument för varför man inte stödjer en utredning eller dödshjälp. Men ett upprörande argument var att förtroendet för sjukvården riskerar att minska om vården aktivt medverkar till att avliva människor. Och om man får ett sådant svar när man skriver till S, då kan du ju själv tänka hur det ligger till. Och jag hoppas ju verkligen att det är någon som inte vet vad hon eller han har sysslat med. För jag vill inte tro att det är partiets linje. Mm. Kan man sammanfatta det här som att dödshjälpsfrågan kommer allt närmare en utredningsfas det är jag rätt säker och på. En beslutsfas, men det kommer att ta väldigt lång tid. Ja, förhoppningsvis. Delvis därför att många förutsätter att det kommer att ta lång tid. Ja, men som Sven-Erik här. Jag tror inte det kommer att ta så vansinnigt lång tid. Nej. För jag tror att det håller på att hända en massa saker. Och det är inte bara vi i RTVD som driver det här. Det är flera håll som... Jag tänkte just fråga det. Stärks opinionskraften? Blir den bredare för dödshjälp? Och till exempel den här opinionsundersökningen som Nils nämnde, att den är helt färsk. Vi har fått den, det är Novus som har gjort den. Och vi har för första gången frågat hur man ser på frågan inom vårdpersonal. Och att det var så många som 82% som tycker att det ska legaliseras. Det var rätt överraskande. Det är rätt många. Ska vi sätta punkt då? Jag vill säga en sak. Du vill säga en sak? Ja, jag vill säga länge. Jag vill bara ta att efter de här 2 programmen som Tom Arland gjorde så har jag fått ungefär 200 mejl och vanliga pappersbrev från helt desperata människor med fruktansvärda historier där de vädjar till mig att sätta dem i kontakt med de som hjälpte Stefan, då, vilket jag inte kan göra. Och det är inte så att folk inte tar sitt liv bara för att det inte är reglerat, utan då blir det ju som den här norske mannen som åker runt med kudde och sätter sig på deras ansikten och tar betalt. Eller de med plastpåse och som sprutar in helium för 45 000. Det är precis som med aborterna innan det blev reglerat. Det är stålgalgar och hotellrum. Vi måste göra någonting åt det här nu. Pernilla? Jag kan säga att jag har
Jag tror att jag har fått ännu fler. Där folk hejar och vill att vi ska försöka få det att gå fortare för att folk är desperata. Och det är väldigt frustrerande när folk vill ha hjälp, men det finns ingen hjälp att få här. Och alla har ju inte den ekonomiska möjligheten att åka till Schweiz, som blir aktuellt för oss svenskar. Och det som de erbjöd Stefan också, den svenska modellen av dödshjälp som ingen tar ansvar för men som ändå pågår, det är att han skulle kunna säga adjö till alla han älskade och sövas ner. Och så tar man bort dropp och både vätska och näring och så ligger man och svälter ihjäl där bokstavligen. Och då är det ingen som har liksom någonting på sitt samvete då, tycker de som föreslår det här, utan det är helt okej. Det är barbariskt. Vem vet vad som händer i den människans inre? Hörrni, då säger jag tack för att ni kom och var villiga att diskutera en av livets stora frågor, nämligen döden. Vi har redan dragit över en halvtimme ungefär, så att ni får fortsätta den här diskussionen i lite mindre fora. Tack, tack ska får ni. jag bara tacka också, och jag vill tacka alla er som har kommit, men även våra 4 talare. Du får inte smita än, Thomas, jag har en liten sak till dig. Tack för att ni kom. Ja.